Attackers need to locate. I'm going to be honest. I don't really like Kali, but I so seldom get the chance to play her, so I felt, hey, why not? Also, rolling. We need to get out of here. We've discovered the location of a bomb. Hello. They're doom. Let's see, this is second floor kids' dormitory. Then I probably want to be like on the catwalk and get down there. But I'm not actually sure. I mean, do we even have a hard breacher for the task? Attacker's objective is to defuse a bomb. Got him. Hey, don't steal the kill, man. What the fuck? Don't be that guy. What happened? Man. What happened? Det var lite intressant. Jag vet inte om jag sköt. Nu gjorde jag det i alla fall. Vi får hålla utkik. Och se om... Jag tror de väntar på mig här. Compromised. Det där gick rätt bra som Kali faktiskt, får jag väl säga. Det var faktiskt riktigt jäkla bra. Nej, men jag är fortfarande lite sur över att jag får en down på Doc när han springer ut. Vederbörande bestämmer sig för att bara... Det är tydligen deras rätt att skjuta honom när han är downed. Tydligen så är vi top tier nu av någon konstig anledning. Borde vi inte vara. Hallå, Erik Potato! Entry team. Additional operators have just arrived. Trevligt att träffas. Defenders, protect your bombs from being defeated by attackers. Jag har kört lite båda språken här, så du får helt enkelt bara välja... Vilket du vill att jag ska snacka engelska eller svenska. Jag har mixat det rätt rejält, suffice to say. Och jag håller inte koll på när jag blandar heller av någon konstig förbannad anledning. Okej, så de är där. Bra. Vi får se om de vågar köra sina förbannade runouts igen. Okej, vi har en drönare som tydligen tycker om ass så jävla mycket att de... Tycker att de ska parkera precis i närheten av mig. Alltså det är inte så mycket att vara med. Alltså jag ligger någonstans i silver. Så... Kramer, men. Don't go. Jag missade. Fan också. Det där tycker jag i och för sig borde ha varit en träff, men det var tydligen en injury assist i alla fall, så alltid något. Men visst, du kan haka på efter den här matchen. Någon hade redan slagit ut den där kameran. Det var bara en elektroklav och inte någonting annat. Sätt och spräng!
Breach charge ready. Reloading. Jag tror inte vi kommer någon vart där. Jag tror det finns en C4 eller en mute jammer där. Oavsett vilket så tror jag inte jag vill... Ja, det var C4. Oavsett tror jag inte att jag vill bråka med vad som finns på... Ah, fan också, den han stack ut. Jag borde... Dessvärre kan vi inte röra den här drönaren nu, utan vi får helt enkelt acceptera att saker är som de är. Bra. Snyggt. Verkar som Cade håller på att bli lite greedy där, men det spelar ingen roll om inte Maverick gör någonting för att hjälpa till. Here, I've got you. Next. 10 seconds to go. Nice. Bra avslutning på rundan. Nej, men vi får se om jag överhuvudtaget spelar en match till efter det här. Jag vet faktiskt inte, men du kan lägga till mig på Uplay i alla fall. Kanske vi kan spela någon gång i framtiden. Jag tycker det är bara... Jag är inte på humör helt enkelt. Jag kan inte ens svara på varför jag startade upp Siege. Jag hade egentligen tänkt köra Dragon Age 2, men... Och inte streama det, men jag... Det är lite intressant. Jag har sedan länge inte förmågan att... Spela Siege utan att streama, utan när jag spelar Siege då streamar jag. Det är så enkelt. Defenders, protect your bombs from being defused by attackers. Jag misstänker mycket skarpt att de kommer köra sin lilla run out igen, och då får vi se till att sikta bättre helt enkelt. Men vi står kvar på catwalken och väntar tills vi ser vart de har sprungit ut någonstans. Ligger fortfarande på topp av någon konstig anledning, det borde vi inte göra. Jag skulle verkligen hata att få en MVP som Callie. För det skulle bara vara att bekräfta en massa fördomar för min del. 10 seconds to go. Fan alltså. Då håller vi noga utkik på vart fienden kan tänkas köra runouts någonstans. Det kan vara där, det kan vara här, det kan vara lite överallt. Jag tror Nook också väntar på eventuella runouts, om jag får vara helt ärlig. Men det kanske är så att de har tänkt... Han var lite smartare den här vändan. Han bestämde sig för att bara stå där. Då, en nedkämpad. Och de stal min kill igen! Varje gång som jag kör en injure så är det någon annan som tänker bara ah, men då skjuter jag på den jäveln. Fuck it. Jag vill ha mina frags. Om de är mina frags så ska jag väl få dem. Men tydligen inte. Tydligen så... Vart finns den sista kameran då? Jag har inte riktigt lärt den här mappen ännu, men... Reloading! Whee!
Men vi hade... Jag hade ingenting där faktiskt. I got her. Behind the... Då fick vi MVP bara för det. Helt galet. Helt vansinnigt. Enabling other operators to do their jobs in no way detracts from Callie's ability to dominate the field. Alltså jag kan inte ens fatta hur det gick så bra. Det kanske är för att jag inte tycker att det kändes bra heller. Om du undrar varför jag fick en teamkill så var det för att jag spelade Lord Chanka som defender och så var det någon som tyckte det var jättekul att springa i vägen. Jag lägger till det så kan vi åtminstone spela en match då. Jag ska bara hitta dig i listan. Så var det här med att man har 50-11 jävla personer i friendlist, så att jag redan glömt bort vad det hette dessvärre. Kan lika gärna plocka där. Zap Blue var det. Fick vi lite saker till Firmite också. Där hade vi dig. Så. Invite skickad. Då sätter vi... Fina. Då sätter vi igång med en gång då. Vi kör Road to SI-eventet helt enkelt. Det blir bäst så. Yes. Jag stänger av min stream, så jag har inte sett så att jag inte har en självdubbel. Det är lugnt. Jag tror fan det blir no ban här alltså. Men så kan det vara lite roligt att eftersom jag försökte banna Kalli förra vändan. Så... vill jag inte ha med henne att göra nu, men... Alltså, saken var den jag spelade lite Kalli i protest. Och det värsta var att det gick bra. Det var inte det jag ville. De bannade Jackal och de bannade Kaveram. Eller nej, jag vill ha en ban på Clash. Jag vill fan om jag ha. Jag vill inte möta Clash. Clash är fucking jävla cancer. Jag ska snacka i en gamechat eller ska vi... ...ha något val till Clash. No vote och Lord Chanka. Som sagt, det har blivit lite av ett stående skämt att jag kör Lord Chanka på den här kartan som defender.
får se lite. Perfectionism is the enemy of good. Which advice specialist Mira can hopefully take to heart. Misstänker att Mira inte kan ta den läxan till sitt hjärta. Det säger jag efter att ha läst väldigt mycket lore kring henne. Vi sätter det lite mer centralt så att de har lite mer svårigheter att pika där. The Lord is ready to go. 10 seconds to insertion. 5 seconds to go. Attackers are moving to defuse a bomb. Åh, snällt. Jag fick ett mirror window precis bakom mig. Det är faktiskt riktigt jäkla användbart. Får vi se vart min gode vän vart de tänker komma ifrån. Någon disconnectade precis dessutom. Thermite on the roof. Roger that. Loading magazine. I got no gun ping. Fan, vi kan inte gå den vägen. Ah, ja. Fiendens disconnect har återvänt. Hallå? Hallå? Fan! Jag borde knivat. Jag borde verkligen bara knivat skiten ur dem. Snyggt. Alltså, det där var inte det bästa draget kan jag väl säga. Med tanke på att han måste ju veta att det var någon där ute. Så varför korsa vägen så att säga. Ah, ja. Det är inte så mycket att göra det är inte så mycket att göra åt nu. Attackers need to locate and defuse as many bombs as they can. Vi sätter upp en reinforcement här då. Attackers have located a bomb. Bomb located by attackers. Laser wire up. Seconds left before insertion. Deploy.
attackers are heading out to defuse a bomb. Det sitter ner en KSP här, men vi kommer inte kunna använda den med tanke på att vi inte har något skydd för ryggen. Det var intressant. Jag trodde de skulle... Help me, please, please, please. Jag tror det är någon på nedanvåningen, men jag kan inte riktigt avgöra var. Någon kör en drönare i alla fall. Kanske drog ut. Ja. Det gick inte så bra. Nuckis ner det över bomb. In the corridor outside. Alltså herregud, ni kan skjuta den. Varför gjorde ni inte det? Look ahead of you. Och se om hon har tagit det. 15 seconds remaining. Det är bara att spela time. Play time, play time. Bra. Ja, det är en diskussionsfråga hur det går bra eller inte. Det går inte bra för mig personligen. Men matchen är jämn, så det är väl den måttstock vi får använda. Så då ska vi bara ha en susning om. Vi sätter en här. Sen så sätter vi vår KSP här. Det går att köra lite roliga saker med Lord Chunka faktiskt. Så, och så sätter vi lite Razor Wire där så att vi hör om de kommer den vägen. Då har man det lilla peekhålet här helt enkelt. Attackers are heading out to defuse a bomb. Overwatch. Jag tror Warden är lite sur. Jag tror Warden hoppades på att han skulle kunna stå här. En mindre. Det funkar ju. Två mindre. Downstairs.
Amaro's already down. Gick inte så bra för vår vän. Jag tänkte bara påminna honom om att you're in my way. Men visst, vi kollar om... Window secure. Jag tycker om att Maestro inte verkar ha ett någon slags begrepp om vilken taktik jag försöker köra där. Istället bara fullständigt sabotera den. Men ja. Där hade vi en jävel. Jag menar, det roligaste är ju att ingen verkar ha koll på den andra bomben. Så, nu går det lite bättre. Catwalk och Thatcher kör vi väl. Eller fan, vi kör Fermite. Jag har inte kört Fermite på ett bra tag. Vilket visas av det faktum att jag har hans förbannade jävla hagelgevär där av någon konstig anledning. Vi får se om fienden, som är två hela personer kvar, bestämmer sig för att köra en runout eller inte. Jag hade kört en runout om jag hade varit dem. Det spelar liksom ingen roll längre. Så fint att det är två jävla personer på fiendelaget. Warden är ett bra alternativ i det här sammanhanget faktiskt. Righto. 5 seconds to go. Attackers are moving to defuse a bomb. I'm reloading. Kör fast i sand, så nere. Sätter en claymore där. Jag har inte koll på vart de var. Fan. Jag hoppades på att det skulle funka, men det gjorde det inte. Nice. Vi kör för mig att vända till dem. Men sen får det räcka. Attackers have discovered the location of a bomb.
Jag kör nog samma spawn som Amaru. Five seconds left before insertion. Attackers are moving to defuse a bomb. Jag har inte någon aning om vart jag hamnat här nu. Tango nedkämpad. Det där gick fort. Jag tror inte ens Team coordination and outstanding placement of brimstone charges were crucial to the team's success. Det räcker för mig. Vi fick lite mer på battle passet i alla fall. Confirm leave squad. Så. Kan vi ta en titt på battle passet då? Alpha packs, men hur många? Ett. Vi kan ju kolla vad vi fick. Ett blått. Och det var Black Tiger för en operatör jag inte spelar. Nåväl, det får funka. Det var en bra match i alla fall.